Hej! Här står jag på restaurang Mattias Dahlgren med Martin Berg, vice vd. En av våra värdar när vi har pratat nyckelhållsmärk vid matbordet. Mm. Martin, alltså näringsriktigt och tråkigt känns ibland som synonymer. Mm, varför är det så? Nej, jag vet inte riktigt. Det har blivit någon slags pekpinne. När det borde vara självklart. Egentligen. Eller mixen av att äta på rätt sätt. Men hur får vi bort pekpinnen? För det borde, alltså hälsosamt borde ju ligga närmare lusten. Ja, men där är det väl också att man ska koppla på, alltså som mathantverkare. Jag har jobbat som kock i över 20 år och det är det jag har gjort. Liksom. Man har blivit skolad i den fina gastronomin. I och för sig har jag jobbat mycket i bageri och så också och sökt upp det enkla. Men att där man måste som kock, det är svårare att laga sån mat ibland som är lustfylld och god och härlig. Att du måste tänka till, ja, när det är inskolad på ett speciellt sätt. Och det är väl kanske samma problem som med nyckelhålet kanske, att det har varit. Att det är en slags pekpinne till det när det egentligen är en självklar väg. I alla fall i en del mål. Sen måste man, anser jag, kunna äta en varierad kost. Men att då kanske veta vad du sätter i det. Äter jag mer fett någon dag eller det? Eller, ja, då måste jag kanske röra på mig lite mer. Eller jag anpassar det nästa dag så att det blir en lagom mix av det. Jag pratade med Karin förut här om att det kanske är svårare att vara en medveten kock. I den meningen att man faktiskt måste göra val och begränsa sig. Och du är lite grann inne på det. Kanske är svårare. Men är inte finkocken beredd att ta den utmaningen? Jo, men det tror jag absolut. Och det har man sett en tendens på senare tid att det är på väg till. Just proportionerna, men kött mot grönsaker och intressanta andra saker. Som att fullkorn inte behöver vara liksom någonting dåligt. Eller? Det är fantastisk smak i spannmål om man använder det på rätt sätt. Och, ja, men både i bröd och i matlagning. Men just utmana sig själv också. När vi öppnade restaurangerna här på Grand Hotel för 8 år sedan. Så valde vi en väg. Okej, nu ska vi börja handla mer och mer från småproducenter. Kunna göra det. Vi ska inte byta menyerna 2 eller 4 gånger om året. Vi måste ha mer dynamik. Köpa mer hela djur, hela fiskar och sånt istället för att bara beställa filéer och vissa bitar. Det krävde ju ganska mycket tid och engagemang från oss och speciellt för de som leder och styr och övertygar att ja, men det här är den vägen vi ska gå. För att för alla blev det ganska jobbigt i början. Det tog längre tid att stycka, det tog mycket mer tid att planera, det fick tänka till lite mer. Men sen så började det där liksom rulla på av sig själv. Och nu har det gått 8 år, men nu funkar det väldigt bra. Och är roligt. Folk är nästan så fort inte kommer hem och hela djur på ett tag så här, kommer ingenting som vi får stycka eller sådär. Och lite är väl det också. Man får bestämma sig helt enkelt som med den typen av mat. Okej, okay. Det ser annorlunda ut nu på restaurang mot, eller i världen mot vad det gjorde för 15 år sedan eller 20 år sedan eller 50 år sedan. Och då måste ju maten också anpassas till de behoven vi har idag och hur det ser ut i världen. För att det ska hålla på, det är så att människorna ska hålla. Men också ja, men miljö och alla andra aspekter i det hela stora liksom, och få det att funka. Och det krävs ett engagemang och det kostar lite. Men ger man sig fan på att fixa det så gör man ju det. Så det känns ju som med ditt engagemang för en hållbar konsumtion. En etisk, alltså ta ett socialt ansvar. Mm. Det är ju väldigt grundat och det, är liksom, det har ni jobbat in på restaurangen. Ja. Och då, det känns ju som att det där engagemanget skulle väl räcka till det hälsomässiga också. Absolut. Så det är bara liksom lite på något vis nästa steg. Men sen är det ju, om man tittar på våra restauranger, det är ju mycket rätter som man skulle kunna sätta in i ett nyckelhålsmärkt maträtt redan nu. Liksom, i proportioner och ja, etc. Liksom. Men vi har ju den medvetenheten själva. I det. Och veta ja, men vad är man sugen på eller vad är man har en lättare rätt, en fräsch rätt eller alltså ha en dynamik i en meny. Allting kan inte vara fett, salt och liksom kött. Om man ska äta 5 rätter eller etc. Det blir också rätt ointressant. Så man måste ha liksom för en fördom tycker jag som jag har
Ja, och det är ju att ni på den här restaurangnivån, ni bryr er huvudtaget inte om det hälsomässiga. Alltså, det handlar bara om njutning. Men sen säger du att ja, men vi lagar en hel del mat som vi direkt skulle kunna sätta in i nyckelhålssammanhang. Mm, absolut, men det är fortfarande utgångsläget till de rätterna här att det ska vara gott. Hur kan man göra något jättegott med en bakad rotselleri eller rödbetor eller liksom, och maximera det? Och ibland blir det ju liksom, det behövs inte de onyttiga grejerna till det. Men hur får vi ut det då? Men du säger att ibland blir det som godast då när vi gör det här laga maten på det här sättet. Det behövs inga pekpinnar, det är bara lusten till att äta det godaste som ger en nyckelhålsmärkning. Men det handlar väl att det är de som ligger långt fram och lagar mat och så visar att det är möjligt liksom, att man kan göra det. Man kan även göra det på den här typen av restaurang, och vi gör ju det redan nu, men vi visar inte det på det sättet, utan hur ska man visa det? Jag vet, alltså det handlar nog om en gemensam, både från gäster och medarbetarna på restaurangen, att ha ett medvetande om det och att ta dialogen. Ja, jag vill ha rätter som är lite mer så här eller så. Vad har ni då? Ja, men har vi den eller den? Eller liksom. Att man vet vad det handlar om. Jag tror att det här är någonting som kommer, det finns, kommer det öka ytterligare? Kommer det, vi har ju pratat idag om hälsosamt, uthålligt och lustfyllt. Mm. Lustfyllda finns ju här. Men kommer det uthålliga och det näringsriktiga öka? Medvetenheten om det kommer att öka. Både från gäster och sen från vi som lagar mat också. Men vi kommer ju fortsätta laga jävla god mat. Liksom. Trenden har vi sett länge på restaurang, speciellt fin restaurang. Alkoholkonsumtionen hos oss går ner. Men matkonsumtionen går upp. Man orkar inte dricka lika mycket, men det är inte lika stora vinpaket eller dryckespaket till och lika mycket liksom abäcker och sånt. Folk ska upp nästa morgon och även män ska lämna barn i skolan och det ser liksom annorlunda ut. Det är ingen som orkar sitta och röka cigarren efteråt. Nej, liksom flera dagar i veckan. Och där är det också, ja visst, men om man, det är ju ganska enkelt val att göra som gäst, okej, men mindre alkohol liksom. Men det är annat val är också bara att ja, men jag vill ha rätter som är lite mer så här. Den stilen, då mår jag bättre. Jag mår bättre när jag går upp på morgonen. Jag orkar mer. Jag äter rågröd på morgonen så orkar jag fram till lunch. Då får vi säga det, Martin, att en osötad rågbrödsmacka om dagen då, så mår man riktigt bra. Håller doktorn borta. Och vi... Och hoppas att Martin Berg och här på restaurangen fortsätter laga fantastiskt god mat och ännu högre grad av hälsosam mat. Tack för att vi var här idag. Tack själv, kul att vara här.